Jag heter Linda Holmström, går på Adventure Academy 2020. Just nu ska vi genomföra Hell Week som en del av Adventure Academy. Vi förbereder oss för våra sommaräventyr. Och mitt kommer vara ett simäventyr i sommar i Stockholms skärgård. I samband med att vi har liksom corona så måste vi ta all mat. All mat stoppar vi i era Ubergsväskor. Så kan ni ju då börja förbereda er för att vi så småningom ska paddla. Ja, nu blir vi av med all mat. Hade inte räknat med det. Även fast alla tidigare år har råkat ut för det så tänkte jag nej, i år kommer de inte sno våra mat. Men nej, nu får vi packa ur all mat. Det kommer bli en jobbig vecka. Telefonerna har vi fått lämna ifrån oss också. Skickat våra sms, gjort sista uppdateringen på sociala medier och hela den biten. Jag är förberedd på det värsta. Jag tror det kommer bli riktigt tufft. Men man hoppas ju alltid på det bästa. Första punkt, och det är där, det är en viken på Krokommen. Är det någon som har kompass framme? Ja, kompass. Ja, toppen. Vi tar ut riktningen på en gång, så har du den ligger där. Ja, vi har precis landat på den här ön som vi ska slå upp våra tält på och göra oss klara för natten och resterande delar av veckan. Vi har paddlat ut i Stockholms norra skärgård. Vi startade vid 12 och nu är klockan 21, så vi har varit ute några timmar. Vi börjar bli lite trötta när vi inte har något mat att tillgå heller. Så alla har fått upp sina tält? Lena? Ja. Ja. Perfekt. Vad bra. Allt ska vara packat och klart. Karaokerna ska vara färdiga. 03.30 ska ni vara packade och klara. Ni får själva bestämma. Ni kan bestämma det när vi har gått där. När vi har avslutat samlingen. Hur dags ni vill ha väckning och så vidare. Det är lite jobbigt att inte veta vad som ska hända. Men någonstans så får man försöka hitta ett lugn i att inte ha den kontrollen, men spännande är det ju också. Men det enda vi vet är ju att det kommer bli tufft utan mat. Nu är det väl ungefär ganska precis ett dygn sedan vår senaste måltid, frukost. Vi möttes upp alla. Började vi med en frukost där vi
fick två ägg att dela på 12 pers. Det var inte mycket, men gott. Skönt att få det färdigkokt, nyskalat, nästan varmt. Man blir peppad av kompisarna, men sen så går man ganska lätt ner i en dal och känner sig att nej, vad fan gör jag här? Alltså, vågor byggs ju på med distans av öppet vatten. Det kallas för fetch på surfspråk. Så att ju längre öppet vatten du har, desto större vågor. Räddning. Vi ska välta våra kajaker och sen försöka ta oss i själva. En självräddning. Kom igen! Det gick inte. Energin är slut. Jag fick se mig besegrad efter två tappra försök. Det var inte så farligt att komma i. Inte alls så kallt som jag hade befarat. Trött. Jättetrött är jag. Och så har jag lite ont i kroppen. Jag har väl en energinivå på 10 av 100 kanske. Den är väldigt låg. Nu gäller det att ni hjälps åt och kommer... Vi har 4 kilometer vandring. Nu ska ni ta med alla era kläder. För ni kommer inte få några tält innan. De gick sönder. Ja, de har bjudit upp. När vi var klara med paddlingen så fick vi ju reda på att kvällen inte var slut, även fast vi bara hade velat gå och lägga oss. Så att vi fick vandra iväg ett par kilometer och har slagit upp ett eget vindskydd med hjälp av lite pressändningar och granris och grejer. Så att gruppen mår bra. De har också, precis som en annan, gått upp och ner i energinivå, men vi är positiva, vi är glada, vi är hjälpsamma, så att, vi är glada att de är med. Om vi kommer upp. Så, bra jobbat hörde ni. Nu har ni kommit till den sista delen. Nu kommer ni ha 4 val. De här valen som ni har att göra nu, de måste ni göra som grupp. Nu har vi fått 4 val egentligen. Antingen så kan vi paddla iväg och hämta fisk och komma tillbaka hit igen. Eller så kan vi vandra iväg och hämta grönsaker och sen ta oss till vårt nattläger. Eller så kan vi göra alltihopa. Så att det är det vi håller på och jobbar med. Jag tror att gruppen kommer komma fram till ett gemensamt beslut. Vi är tajta så att vi, och på gott humör och gott mod än så länge. Så att vi kommer nog hitta en bra lösning på det här. 6, 7, 8, 9, 10, 11.
12. Får titta på baksidan igen. Vi försöker ju gena så vi kommer in på den här kustleden som går. Då kan vi ändå packa om. Då måste vi ändå packa om nu, va? Ja, vi har en led att gå. Jaha, då har ni valt. Jag har valt. Vi paddlar upp och hämtar fisken. Packar om där. Släpper kajakerna. Går till grönsakerna. Och går till lägret. Så ni tar... Vi tar alltihopa. Hela vägen. Yes. Grym! Tycker ni att ni gjorde rätt val då? Ja, absolut. Jag är nöjd. Jag är sugen på att få den här i lite kärl så vi kan käka. Det är vandring kvar också. Så. 3 timmar så vi kan få den. Ja. 8 kilometer och sen fortsätta vandring för att kunna slå läge. Hörrni, fan, tack sina av för nu. Bra jobbat. Och vi ses imorgon bitti. Okej, hur bär vi nu? Ska vi ta någonting? Men vi kan ju vinna kameran pappret sen när vi lägger upp. Först Linda! Ja. Helena! Det känns bra. Bra sliten. Nu kan man få vila lite på riktigt, hoppas jag. Jag tänker att det sista inte är gjort än. Jag är lite sugen på en dusch. Men annars så är det mat som lockar. Nu har vi fått tillbaka matvägarna så att nu kan vi få kolla om vi kan hitta något att äta. Jag har några skräckupplevelser. Det ena var en överfart med höga vågor. När vi var ute och paddla. Låg med energi. Där var det nästan så att man ville bara släppa allt och be någon komma och hämta en. Men det går ju inte. Det är ju bara att paddla på. Och köra vidare. Jag tror att även de här tuffa grejerna så tar man med sig på ett positivt sätt bara för att veta liksom att man vet att det är
det är en lärdom. Jag vet hur jag själv funkar när jag inte har energi. Jag förstår hur kroppen funkar. Jag vet att man med lite pannben kan komma ganska långt. Så att, även de tuffa grejerna tar man med sig och som en positiv sak. Och sen är det ju alla kompisar och glädjen och nya vänner man har fått under den här resan. Jag är jävligt sugen på min havregrynsgröt. Havregrynsgröt, kanel och äpplepulver och nötter. Den ska jag äta. Den blir. We'll be right back.